Men det är väl GLS. Det är första året vi. Och jag har alltid att föreläsarna har varit ordentliga gåvor och alla har varit stortliga. Vi har varit här, jag vill säga nästan alla ärarna från att börja i. Och jag måste säga förra för vi har varit så har vi alltid något gott hemma till vi. Ja, jag har låtit er en förra år alltid och jag får kvarna akkurbostor som kan bruka med dagliga arbete. Jag har alltid varit otroligt spännande och männande och inte minst vi. Det tar man upp om smaker här och sen som politiker är det ett gott värst. Att bygga för det kvarna som kommer till er, det blir stil. Men vi kom då. Det är allt kom med oss. Det är bara trick och fatt. Och jag menar att hvis vi inte är bänt för att dödja, så blir det inte kylen av kronor. Nej, det är man vill ha kylen. Tror man visar detta liv som man häver och brukar det rätt. Det är det minsta vi kylta alltså. Jag får sig gavna som brukar det rätt. Som jag aldrig hade att jag släckte bänkert ut. Jag tar inte igång på patent som jag håller. GLS är från morskärande gott. Det är gott till Luivu och till ätjande och till inspirerande. Man kan bruka den här och äsen till att du förnudjar dig äsen akvarierna och du först Luivuxan. Lära att tacka avgärda. Om det ska så vara opopulära avgärder. Jag visste för er GLS och jag måste säga att jag bara tittar på bollen för första. För första det jag sätter fötterna in i så jag tittar på bollen. Jag vill vimmela GLS för att jag måste ha av i Lörsle. Och östen är att arbeta som själv som person. Hur lär man något och du kommer känna det kvar? Det är avgjort något som är färdig ut och förtäller öarna. GLS till att syssla med något helt annat standard. Bär fast innanför vindelöv, innanför allmänna fyrsidning, innanför samkommor. Det är alltid att kunna bruka och stå till allt. Det här var samfulla, när jag går och lojare, ja men så är det klart. Det är titta.